Hej! Dagens film ska faktiskt handla om gräsmattan. Den frågan får jag ofta av många bekanta och som undrar liksom, hur ska jag göra med gräsmattan? Och det första tipset jag säger är, låt mossrivaren vara. Börja inte med en mossrivare vad du än gör, för att då sprider man ju mossan. Man river runt den över hela gräsmattan, så nästa år har man mossa överallt. Det första jag brukar börja med, det är faktiskt att bekämpa mossan. Man kan låta mossan vara om man tycker det är roligt, men jag har en liten del här av min gräsmatta där jag faktiskt jobbar lite aktivt med gräsmattan. Gräsmattor är inte så lätt. Det kräver mycket tid, mycket gödsling och så vidare. Det första jag gör i alla fall, det är ett bekämpningsmedel som heter järnsulfat. Det är inte bra för ögonen, det är inte så bra att ha på händerna och skor och sånt där blir rätt missfärgade. Så att jag brukar använda stövlar, handskar och självklart kemist som jag är, glasögon. 10 liter vatten i en kanna. Man kan använda trycksprut om man vill. Jag tycker lättare med vattenkannan. 2 mått till 10 liter. Luktar lite järnaktigt, känner man. Tar en pinne, rör runt. Och sedan handlar det helt enkelt om att vattna över ytan. Med tiden blir ju mossan då ganska svart. Då ser man att den är död. Sen fortsätter så här. Jag springer fram och tillbaks, fram och tillbaks, fram och tillbaks. Så att, ja, vi ska kolla lite närmare sen när mossmedlet får verka lite. Ja, här ser ni ju då att mossan börjar bli mörkare och mörkare. Och järnsulfaten har bitit rejält. Går ganska fort, snabb effekt. Man ser genast liksom att det börjar bli svart. Imorgon kommer det vara helt svart här på gräsmattan. Och då vet man att det har bitit bra. Nästa moment efter det här då, det är vertikalskärning. Hej! Nu är vi tillbaka här igen. Mossmedlet har verkat. Det är svart här på gräsmattan. Idag har jag fått hjälp av min eminenta fru. Hej älskling! Hej älskling! Jag ska visa hur man vertikalskär idag, gräsmattan. Jag ska använda mig av en elektrisk maskin. Jag rekommenderar om ni har en större gräsmatta att använda bensindriven. För det blir mycket lättare att göra det. Det blir mycket bättre resultat. Men jag har en gammal goding här som jag brukar använda. Så att hon ska få hjälpa mig idag igen och vertikalskära. Och det behöver man göra. Kanske en gång om året. Jag vet, golfbanor gör det ganska ofta. Men en vanlig villaträdgård en gång om året är jättebra i början av säsongen. Varför gör man det då? Ja, varför man gör det här? Jo, man gör det för att man skär gräset i 2 riktningar. Jag ska visa sedan hur man gör det. Och det gör man för att vattnet och luften kommer ner till gräsrötterna och stimulerar tillväxt. Sen kan man även gå på och dressa här så att det blir ännu bättre. Så att jag startar igång maskinen och så kör vi helt enkelt. Och som ni märker så sprutar det ganska mycket, men det finns ju ofta uppsamlare man kan ha på. Men jag tycker det går snabbare utan uppsamlare. Nu har vi skurit gräsmattan åt ett håll här nu. Tanken är nu då att skära åt andra hållet också. Så man skapar små kvadrater här. Så man lätt kan antingen så in lite extra gräsfrön om man har något ställe som är liksom svagt nu. Annars är det väldigt lätt att få ner dressjorden här. Man sopar ut den så fint. Är det något särskilt djup? Eller ska man ställa in? Eller hur vet man? Är det ett särskilt djup på den här maskinen? Ja, den här kan man kan ju ställa in djupet. Tanken är att man ska komma ner till gräsrötterna. Och även skära sönder gräsrötterna. För då förgrenas ju gräset bättre. Och sen kommer det ju komma ner lite dressjord som är luftigt. Och då har ju rötterna lättare att gå ut. Och då kommer ju gräset bli tätare. Sen tror jag att det andra ogräs tycker om att bli sönderskurna så här. Så att det gynnar gräset framförallt i vertikalskärning. Så det ska ni göra. Så nu kör jag. Ja, i det här läget brukar jag alltid ångra att jag inte satt på uppsamlaren. För nu måste jag ju gå runt och refsa liksom hela tiden så här. Men det tar ungefär som en gräsklippning och göra en vertikalskärning. Kanske går lite långsammare, man skär på 2 håll. Man klipper kanske bara ett håll. Om man inte är ihärdig. För det är ju så man klipper gräsmattan sen. Att man ska klippa åt ena riktningen ena gången. Andra gången åt andra riktningen. Och är man riktigt duktig kan man klippa diagonalt också. Och det här gör man kanske en gång per år. Vill man ha en golfgreen kan man göra det oftare. Jag tror i många fall att golfgreener och sånt där. Att de dressar till och med nästan med grus på hösten. Att de kör ut en specialgrus och sånt där. Så det är ganska mycket jobb med gräsmatta. Men
Det är, vill man ha en paradgräsmatta så är det värt varenda sekund. Sen finns det en annan fördel faktiskt med att vertikalskära. Det är att man jämnar till gräsmattan. Det är inga kullar och sånt där. Alltså, här ska det spelas fotboll, här ska det spelas kubb och allt möjligt hela sommaren. Och då vill man ju inte liksom stuka foten eller bryta benet. Så att, då är vertikalskärningen kanonbra. Man jämnar till det helt enkelt. Nu ser man utmönstret här på backen. Och jag tycker att jag är faktiskt jättenöjd med den här vertikalskärningen. Här kan man ju då se det här utmönstret. Det är här, ja. Man ser det tydligt över hela gräsmattan. Och i de här små hålen då kommer man ju föra på dressjord som går ner gott här. Jag ska visa dem en liten stund. Det här är riktigt kul. Ja, nu ska det räfsas. Joho, ja. Men det går ganska fort att räfsa. Man får ju motion, styrka. Varför behöver man gymkort när man har trädgård? Det här är ju fantastiskt. Det skulle man kunna göra på tid faktiskt om man tycker om att tävla i trädgård. Och slutskedet här av filmen, och det är ju egentligen det här med dressning då. Då har man ju något som heter dressjord. Man kan köpa det färdigt på säck. Det är en ganska luftig, alltså det är mycket sand och torv och sen mycket näring i den. Man kan ju blanda den själv. Jag har faktiskt gjort det själv här. Ganska mycket sand, kompost. Siktat ut i stora bitarna i komposten så det inte finns så mycket stora partiklar. Sedan är det bara helt enkelt. Man har en... Man smyger in utan frugan hör det och ser det. Och så snor man en sån här litervollare. Så handlar det helt enkelt om en liter per kvadratmeter som man sedan sopar ut. Så man börjar helt enkelt och släpper ut högar. Så här. Väldigt enkelt. Man kan ju använda ögonmåttet på ett ungefär, va? Ute så här. Sen kan man antingen välja räfsan. Eller piassavakvasten heter det faktiskt, Julia. Det är ingen borste, det är en piassavakvast. Fast med en ekologisk lösning till handtag. Jag får då faktiskt räfsan även här. Men det är en smocksak. Sen handlar det helt enkelt om att föra ut den här lilla högen åt olika riktningar så här. Hyfsat jämnt. Sen kommer man låter man regnet och gräset själv absorbera det där det behövs. Fyller ut hålor. Nu skulle jag kunna sorta in lite gräsfrö om jag hade behövt. Ja, ni förstår principen. Jag har ganska grov sand. Det är bra. Det är inte för fint. Stänger igen. Utan det är lite luftigare med gjutsand som jag använder även när jag blandar jord. Det ger ju då gräset en riktig skjuts på början av säsongen. Ser ut som ett bombnedslag just nu. Det var ganska fint från början, men om ett par veckor här så kommer det här bli en riktigt fin start på gräsmattan. Nu gödslar man gräsmattan som bara den fram till midsommar. Sen lugnar man ner sig lite. Man kan ändra lite gödslingsmängd, alltså den sortens gödsling. Inte för mycket kväve efter midsommar helt enkelt. Och sen fortsätter man sköta den, klipper den ofta, men inte för mycket. Utan lite i taget, hellre ofta. Att man tar en gång i veckan och tar ner den jättehårt. För att det gillar inte gräset. Det tar för mycket kraft. Utan lite hela tiden. Så borde man göra med sin egna frisyr ibland. Men det tar man ofta allt på en gång. Tack för idag.